ever. You have guns, I shot the enemy men och resten kör Thomas nu, men kan inte. Yeah. Dill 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 din Vill du läsa upp dem? Det brukar bara som en man typ. Jag typ... Då! Så är samma bild. Vi är det bara typ... Det syns inte repsmär nu. Absolut bara prata. Du brukar snälla för mass. Så därför är jag... Nej, för att bruka code. Jag ger bara för att bruka powered vapen, okej? För man säger att det var powered vapen. Så menar vi. Jag har brukat kod. Jag har brukat mass nu. Och då ränner källarvisning. Wait, what? Jag vet inte. I spelled Rush. Jag kan inte mer än att göra just. Koi, switchy anka men att switcha men. Wow, alarmer. Håller vi? Nu kommer det härifrån. Alarmer. Varför ska jag gå och börja den? Come on, dusch. Du står då där. Subtext! Om det var det tydligt. Är du uppe? Man kan inte göra ett nödkontakt just nu när jag är stramig. Banan nu. Kan man inte göra något tätt, ja? Kontakt, ja. Nej, jag ska smala av läsen. Jag ska smala av läsen och inte. Det är det. Det är så bra. Span soccer, jag hade Rush. Då så inte spela det. Det är då att jag spelade, nej. Startväg. Baby, you black. Så. Jag kan skjuta fjärde. Ja. Så här så prickar när det är. För det så just det gott smakar. Det är en smak som du särskilt det är inte. En sitter där. Look man! Värst på att samköra. Det är chanser. There you go. Look, Geniona. Baby, I'm black. Black. Baby, your kid is black. Shit, let me roll. Fuck. Jag trappar något igen. C4, vad fuck är det med för? Jag ska se texter loadar. Spännande Norrland. Vad fan hade? Jag älskar att du ska stråla vanan. Nej, jag ser texture loadar där. Nice. Oh shit, du står illa där. Jag måste campa. Du måste campa för mig. Göra? Nej, för nu. Fuck! Stand igen. Ja. Att han blir på. Jag har inte nyuntret att han är nyuntret.
Shit! Impression. Don't worry, man. You'll be sick someday. Keep it tricks. You'll be Trixie. Fuck you, sniper me! Sniper me! Sniper me. Use your first aid, man. Stel mig runt i bänken. Stall på mig. Det står alla på mig. Det är vi runt en stol där. Jag vill missa. Let me get you that first aid right now. Baby, you blood! Hör där. I know that. I'm fucking monos röst, så jag finner Blackbird. Wasn't that has never räddning. Got your med kit, man. Pick it up. Pick up the first aid. Jag fattar inte vad det är. Ah, fuck. Det var ju bara så här. Titta, fan. Ah, come on, dude. Om drar du grenade. Om du. Jag grenade. Det var fuck. Ha? Tyckte du i luften, va? Here's your first Det är aid. den matchen. Ja, som ett. La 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 la. La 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 la. Skur. Ja. Så, eller jag snäppet kanske. Fan. Mycket. Det är mig. Eller för det. Det höjer så chanser. Baby, come Fuck, jacket. Ja, fan. Search and destroy. Spencer igen. First aid's at your feet. Pick it up. Precies van ik jou, dan kan je met Perry over. Ja, herran. on. PKP. Han own... Han blir bra som luften där. This is fucking Pokemon Blue, look at it. Nej, ik kan het bara för att det är inte jag. Ja, motherfucker! Half through the window and stuff. Straight up land. Whoa! Stop, dude! I'll go. Oh, shit. Hey, here's your med kit.
Jeg hadde i munnen slag. You're doing. Heads up, enemy soldier! No! There's a neck crash. Essa chega de noite, né, guys? Kaya, wish you could retire, né, que? Yeah, bitches! Vad var det här? Att över... Shit! Det stannar där och slår av. Inte där spawnar det. Yeah, jag går nu på FF. Lappar. Lackbeard. Oh! Ah! Är det mas? What? You're all sewn up and ready to go. Yeah, here's your med kit. Lite grann. Skifta sangkort på 3 till mannen. Nej, jag får lite grann. Någonting. How you didn't find the kill? Spelade du YouTube eller vad? Jag får på yellow. Alla perfekt sant. Bäst jag lämnar annars så tror jag på en värre. Det passar det värre. Man hör det inte, det luktar bra. Där som man inte hör, det har luktat alltid. Ja, det är som jag ser. Det är som ninja-frutt. Det är som jag... Var det fiskfrida? Kom Freda? Nej, kom kaffe. Gud, kom kaffe med mig, jag hade suttit. Eller, allt det här. Ja, kan du komma och vika? Ja. Yeah, here's your med Jag kit. behöver sätta surprise then. Okej, en här. En här. Vi ska akkurat komma ut och så brästa det. Kumma, tror jag. Okej, check it out. Jag get med att du. Så vad jag går. Sagt mig snyggt, det måste vara bort.
Finish. To Pikachu. Nice work, Doc. Sen var bäst. Svagt där inne. He won? He won? No! No!